Jag ska i detta klippet nu ge er en översikt över de reaktioner som sker när vi får energi från maten som vi äter. Så det blir inte så detaljerat utan mer översiktligt. Och det här klippet bygger också på mina 2 tidigare klipp. Arvids metabolism 1 och Arvids metabolism 2. Så se gärna dem innan du ser detta klippet. Bilden som jag kommer använda här, den är hämtad från Gymnasiekemi 2, Libers bok. Och jag har också lagt till vissa av orden här har jag lagt till som är mina egna ord. Vi börjar att se vad som händer med maten i tarmen. Och den här maten som vi äter, den föda som vi får energi från är då huvudsakligen fett, kolhydrater och proteiner som vi har här uppe. Och alla de här tre, de består av det stora molekyler som består av många enheter. Tar vi våran kanske viktigaste energikälla stärkelse, som är ett lång kolhydrat som består av kanske tusentals glukosmolekyler. Eller proteiner som kan också bestå av hundratals, tusentals aminosyror i en lång kedja. Så det som händer i tarmen och framförallt i tunntarmen, det är att där har vi massor med enzymer. Och de här enzymerna, de klipper ner de här stora molekylerna till små molekyler. Fria fettsyror, stärkelsen omvandlas till fria glukosmolekyler och proteinet tuggas ner till fria aminosyror. Och det är först nu när vi har de här enkla molekylerna som de kan tas upp från tarmen till blodet. Runt tarmarna ligger en massa blodkärl som fångar upp de här små mindre molekylerna. Och så åker det något varv i kroppen och till slut så hittar det då en cell. Och där kommer den här bilden in då. Eller den här som är då cellmembranet. Så nu ska vi ta oss in i en cell. Och de här molekylerna, fettsyror, glukos och aminosyror, tas in då i cellens cytoplasma som är cellens innandöme. Och sen kommer de in i den här strukturen. Och detta är då, den här strukturen visar en mitokondrie. Och den är inte så här gigantisk som den ser ut och den är inte fyrkantig heller. Utan ritad så bara av pedagogiska skäl. Och man ser också i mitokondrien att den har dubbelväggar. Den har dubbla cellmembran, mitokondrien. En viktig poäng i metabolismen här, kommer till det senare. Och medan cellmembranet är ett enkelt membran då. Och då tänkte jag att vi skulle börja faktiskt att titta på. Vi ska starta med att vi har glukos. Och glukos är en molekyl med 6 stycken kolatomer. Och vi ska liksom följa på något sätt kolatomernas liv och väg här då. Och glukosen tas ju in i cellen här. Vi har fortfarande, när vi är inne i cellen, 6 kolatomer. Och den första processen som sker, och den sker inne då i cytoplasman, den kallas för glykolysen. Och glykolysen kan man väl säga att det är som ett förstadium, eller lite så här förarbete till de stora grejerna som händer här nere. Men i det steget så omvandlas då en glukosmolekyl med 6 kol till pyruvatjoner. Och räknar man noggrant här så ser man att det är 1, 2, 3 kolatomer. Så att här har vi då 2 stycken molekyler som är då 3 kolatomer styck. Och i den här processen så får vi ut lite ATP får vi ut. Och vi får ut lite NADH, alltså elektronbärare i det steget. Men sen då så kommer pyruvatjonerna som nu består av 3 kolatomer kommer då gå in i mitokondrien. Och i den processen så bildas det också en koldioxidmolekyl. Och om vi då har en pyruvatjon med 3 kol och en kol försvann och sen var det bara 2 kol kvar. Så att vi hade 3 kolförening. En av kolen blev en koldioxid och det betyder att vi får en acetylgrupp
som då har 2 kol. Så acetyl har 2 kol. Och i samband med att koldioxiden bildas här så bildas det också lite elektronbärare. Och nu har vi då en acetylgrupp med 2 kolatomer. Acetylgruppen ser alltså ut. Den har vi. Så, här har vi den. Detta är en acetylgrupp. Här sitter det någon kolkedja. Och det är 2 kolatomer. Den acetylgruppen tas i hand med ett stort koenzym A här som leder den här acetylgruppen in i citronsyracykeln. Och det är lite som att leda den här lilla molekylen, acetylgruppen, gå till skolan. Och här kommer det då en stor fadder, en större molekyl som heter oxaloacetat som har då 4 kolatomer. Och en 4-kolförening och en 2-kolförening kommer slås ihop och bilda tillsammans en 6-kolförening. Sen kommer det under citronsyracykeln så kommer det bildas koldioxid. Så där återigen, om vi tänker att vi har 6 kol och så försvann en koldioxid. Då har vi 5 kol. Så nu står det 5 kol. Ska det stå. 5 kol kvar. Och det kommer även bildas ytterligare koldioxid här. Och då har vi återigen 4 kol. Så där försvann en kol, där försvann en kol. Och vi är tillbaka på 4 kol. Och den 4 kolen kan sedan ta upp en ny 2 kol. Så för varje acetylgrupp som spottas in här så kommer det bildas 2 koldioxid. Och om ni nu minns mitt förra klipp här där vi diskuterade oxidationstal så sa vi ju att koldioxid har ju oxidationstalet +4. Det är alltså en väldigt oxiderad förening. Och det betyder alltså att den här kolet här har avgett alla sina elektroner som finns. Och det gör att i samband med att det bildas koldioxid så bildas det också elektronbärare. Och det är den stora poängen med det som heter citronsyracykeln här. Att här sker den stora oxidationen. Vi sa ju det att maten den består ju av kolföreningar med mycket elektroner som ger oss energi. Och det är det här steget, citronsyracykeln, där elektronerna verkligen avges. Och det bildas då massor med elektronbärare och det bildas koldioxid. Och koldioxiden den lämnar mitokondrien, lämnar cellen, hamnar i blodet och vi andas ut den genom lungorna. Sen bildas det en annan elektronbärare här också som jag tycker ni ska känna till som heter FADH2. FADH2. Men det är NADH som är den mest förekommande, men den bildas också. Vi tittar också vad händer då med fettet, vad händer med proteinerna? Fettet här kommer, fettsyror är ju långa karboxylsyror och de kommer i en process som heter betaoxidation att klippas av till, kommer liksom gå som en sax, klipp och bilda 2-kolföreningar. Alltså man klipper av från långa fettsyran här med kanske 10-20 kolatomer. Så klipper man av dem 2 och 2 och 2. Så klipper man av acetylgrupperna. Samtidigt som det sker en viss oxidation. Så det kallas för betaoxidation detta då. Betakolet oxiderar. Och så fettet här går in som acetylgrupper. Men går alltså in på samma sätt som glukosen gör. Som acetyl. Aminosyrorna. Där har vi ju det en karboxylsyra med en aminogrupp på. Och där har vi något som heter transaminering. Och det är egentligen, vi tänker att om vi har en aminosyra
Och så tar vi bort aminogruppen, en H2. Ja, kvar får vi en karboxylsyra. Och karboxylsyror går in också i citronsyracykeln här. Och jag kan också nämna i den här processen så bildas också lite ATP på ett par ställen. Så man kan säga att så långt glykolysen, här bildas det lite NADH, lite ATP. I citronsyracykeln, här får vi också lite ATP, fortfarande har vi inte fått ut så mycket ATP, men vi får ut stora mängder NADH och FADH2. Här bildas det massor med elektronbärare. Så det vi är klara med här nu då, det vi har fått efter citronsyracykeln är att vi har fått massa koldioxid och vi har fått massa elektroner och väten här då. Och elektroner och väte går vidare till det som kallas för elektrontransportkedjan, eller cellandningen. Och i det här steget, det är ju så, elektronerna som kommer springande här nu, som alla elektronbärarna här, de elektronerna ska ju hamna någonstans och de hamnar sen i slutändan då på syre som tar emot elektronerna. Och det sker i elektrontransportkedjan. Då kommer alltså de här, de lämnar av sig sina elektroner, lämnar av sig sitt väte, och när elektronerna transporteras här så får vi då i den här processen så får vi ATP. Så här bildas det mycket ATP i den sista processen. Det är här den mesta. Så lite ATP och här blir det mycket ATP. Och alla elektronbärarna som har lämnat ifrån sig sina elektroner, de och väten, de går tillbaka hit för att plocka upp nya elektroner och väte.